Hej Lennart Matikainen här. Jag tycker det är så briljant. Äntligen så kommer Ygeman att få Nobels fredspris. Jag menar, nu är ju lösningen så nära. Efter en utredning så kommer förmodligen ett lagförslag i sommar att man ska hålla i det nu. Ja, man ska öka straffen. Det ska bli hårdare straff om du innehar vapen. Tänk det, alltså istället för att de ska sitta i ett år kanske de får sitta i två år. Och sen så har man kommit på det här med att det ska vara en omgående häktning. Tar man någon med vapen på sig så ska de få liksom sitta i två år. Och så har man löst det här. Skjutningarna kommer helt dö ut och alla blir jätterädda. Och så kommer de och liksom ge bort sina vapen och säga så här, aldrig mer liksom. För nu har Ygeman liksom satt dit oss. Alltså i det här vansinnet så blir det ju bara alltså, skrattretande. Det är som en Monty Python-sketch. Man bryr sig inte överhuvudtaget om vad orsaken är till att skjutningarna ökar. Utan man symptombehandlar tandlöst precis som man alltid har gjort. Samma människor som har skapat den här situationen kommer nu med sina geniala lösningar som är rent bedrövliga. Jag har sedan 80-talet träffat och jag har jobbat i säkerhetsbranschen. Jag har varit i alla de här utsatta områdena och drabbat samman kan jag säga minst sagt med de här killarna. Och de har ingen som helst respekt för polisen. Det är snarare en merit att ha suttit inne ett tag för då är man liksom starkare i gruppen. Och det är inte det handlar om att hela tiden symptombehandla för att lösa de här grejerna. För det första måste vi se till att liksom erkänna problemet som det är. Skjutningarna sker i de invandrartäta områdena och det är ju det man kallar för marginaliserade områden. Överhuvudtaget att det här kunnat växa fram är ju för att man har totalt haft en havererad integrationspolitik. Men det här sitter man och försvarar och vi ser ju nu resultatet. Skjutningarna kommer bara öka och öka och öka och man kommer att ta till kraftfullare vapen för att man ser det här som en ren utmaning. Det är ett vi och dem och vi och dem är utifrån förorten gentemot resten av samhället. Och det här är ju för att man har inte förstått psykologin. Om vi tar psykologin så är det väl knappast så att du sitter och tänker så här, alla är som jag, alltså som du själv. Att alla är, hela världen är precis som du. Vart du än åker träffar du spegelbilder av dig själv och du känner dig jättehemma i det. Det är inte så. Vi växer upp både nationellt och globalt i familjer, i nationer, i samhällen, i landsdelar. Och så får vi de värderingarna som är. Om du ser hur det ser ut i länderna där de här invandrarkillarna framförallt kommit ifrån så är det både kulturella och religiösa värderingar men framförallt så är det att de här länderna har haft krig och återkrig där man löser saker med vapenmakt. Det här är någonting som då också som är så provocerande att säga sitter i blodet. Det är bara egentligen ett fundamentalt uttryck. Vi är inte födda med det. För har du någon, adopterar du någon från Mellanöstern i ett sånt här krigsområde som barn så kommer den att växa upp i det här landet och få de värderingarna som är här in i systemet. Det här är ren psykologi och jag fattar inte varför man inte tar in och pratar om psykologin, hur vi personer präglas, hur vi utvecklas i våra präglingar. Jag menar, en kines som kommer hit är fortfarande en kines med de kulturella värderingarna och det blir krockar. Men problemet är ju när vi har ett inflöde. Och det här jag vill ta Carl Bildt, det är så himla intressant. Han sitter hela tiden och jämför då med att vi klarade av det här med Balkankrisen och allt det här. Ja, vi gjorde ju det. Men du fick juggemaffian på köpet under den perioden. Och du hade väldigt mycket skjutningar, men då var det inom jugoslaviska konstellationer. Nu har du en annan gruppering som också är uppväxta med krig, vana att använda vapen. Och det är de människorna som tycker det är helt naturligt att det är så här vi löser våra problem. De kommer in i ett land som inte haft krig på över 200 år. Och där man tycker liksom att sjunga kumbanya och hålla varandra i handen är lösningen på alla problem. De hånskrattar åt det här.
Och går vi tillbaka till hårdare vapenlagar ska vara lösningen. Nej, vi måste se orsaken till det här. Och det innebär ju också att vi måste först kunna ha och göra om hela integrationspolitiken. Vi måste våga ställa krav på människor som kommer hit. Vi måste lära dem vad som fungerar. Vi måste lära dem både spelregler men också vilka konsekvenser det är från början. Jag brukar dra den här dörrvaktsliknelsen. Det är inte så på en krog att vi bara låter människor komma in utan att kolla av dem och sen efteråt ska vi gå in och ta var och en inne på den här gyttriga krogen och försöka reda ut vem som är vem, vem som ska stanna kvar och vem ska gå ut. Alltså överhuvudtaget så har man liksom misslyckats i grunden och det är grunden man måste bygga om. Inte hålla på symptombehandla, för det här kommer vi inte vidare med. Så det är tillbaka till att de politiker som har ställt till det står nu och hasplar på en massa lösningar som de inte har en aning om. För de har ingen aning om hur de skulle bygga en stark grund. Därför har de ingen heller aning om hur man löser problemet. Det behövs in kraftfulla åtgärder. Och jag vet att det finns ett antal bra polischefer som är satta på så kallad elefantkyrkogård. Det vill säga de har bara plockats bort. Sen står Löfven och säger, ja, finns det några poliser på lager, ta fram dem. Det finns över 400 kompetenta chefer som fråntog sina positioner i den här omorganisationen och som nu får vandra med papper i korridorer. Och det är de poliserna som man skulle behöva återinsätta i tjänst. Och framförallt ge dem full mandat att planlägga hur man fångar in, griper de här människorna och framförallt så behöver man göra en hel samhällsinsats. Det handlar om sociala insatser, det handlar om integrationsinsatser, det handlar om att bygga om hela modellen. För att fortsätta på det här spåret innebär ju bara att vi bygger in mer och mer problem. Och sist och syvende så är det ju det att de som sitter då och blundar och tvingar folk att blunda och lyfter det här rasistkortet så fort man pratar om de här sakerna är fortfarande i mina ögon, det har jag sagt länge, lika skyldiga till de här brotten som sker som gärningsmännen. Alltså abdikera nu, kliv in i matchen istället och kom med konkreta lösningar och börja lyssna på de människor som har erfarenhet av de här sakerna. För det finns så mycket kompetens där ute som aldrig får göra sig hörda, som skulle kunna lösa de här sakerna. Och framförallt behöver man ge polisen enormt lyft och framförallt ta bort den urusla ledning som bakbinder de kompetenta poliserna. Det finns mycket att göra, men det måste göras på ett helhetssätt, ett helhetstänk för att kunna lösa det här. Och det räcker inte att vi sover och hoppas att Ygeman har rätt och så håller vi tummarna till sommar, för det kommer inte gå. Vi måste ha action now för att göra de här problemen synbara. Då behöver vi alla prata om dem och säga ifrån och sluta lita på de människor som har ställt till det, att de också ska vara de människor som löser det här. Så våga vara stolt, rak och se det du ser och våga öppna munnen. Ha en pratsam dag.